Svenskar har visat sig vara närmast religiösa när det kommer till Folkhälsomyndigheten. Allmänt stöd för myndigheten har länge legat på cirka 70% och Tegnell får både t-shirts och affischer dedikerade till sig. Hans fanclub på Facebook ligger numera på över 80 000 medlemmar. Så jag tänkte att det vore lämpligt att påpeka att Folkhälsomyndigheten vill avkriminalisera alla droger. Nu kan ni absolut inte säga emot experterna, eller hur? Men det gör sossarna ändå. Det är intressant hur ni kan välja vilka fakta ni gillar. Jag trodde detta var ett politiskt tabu som kallas ministerstyre. Men det verkar ändå inte vara någon som reagerar särskilt starkt på det. Eftersom den svenska kulturen alltid har främjat jante över vetenskap. Att avkriminalisering skapar mindre problem än förbudet har varit självklart långt innan Tegnell kom in i bilden och gjorde sig känd som Sveriges James Bond. Redan 2015 gick FN ut med att svensk narkotikapolitik inte lever upp till mänskliga rättigheter. Ni beter er som nazister, helt enkelt. Ni tar era blonda gener på alldeles för stort allvar och det förstör alldeles för många människors liv. Om syftet med Sveriges stränga narkotikapolitik är att färre människor ska ta droger och att folks liv ska skyddas, så har den politiken katastrofalt misslyckats. Det är ett pinsamt ineffektivt skatteslöseri. Trots att vi lägger hundratals miljoner i skattekronor varje år på nolltoleransidealet, trots att vi har näst högst kostnad för vår narkotikapolitik i hela Europa, har vi bara fått tillbaka näst flest narkotikadödsfall i hela Europa. Så om poängen är att döda sjuka människor, ja då har Sverige lyckats jättebra. Och nu har Stockholm gjort sig känt som hela kontinentens huvudstad för tjack. Det är alltså inte Ikea ni är mest kända för längre. Bara stockholmare köper droger för 30 miljoner kronor i veckan. Vi räknar alltså inte ens Malmö här, utan vi räknar bara Stockholm. Och det är väldigt populärt i medelklassområden, så det är inte direkt någon stereotypisk bild av brukaren som ni kommer att hitta här. Det är helt vanliga Svenssons som gillar att festa. Och den lilla procent som råkar fastna i missbruk riskerar att dö, just för att nolltoleranspolitiken går ut på att behandla dem som kriminella. Typiskt för Sverige är att tack vare lagstiftningen så kan du inte få någon hjälp om du har ett aktivt bruk under tiden som du söker hjälp. Så folk som knarkar på grund av psykiska problem kommer inte få någon hjälp med sina psykiska problem innan de har tagit itu med de problemen. Så det är lite som att vägra cellgiftsbehandling till cancerpatienter innan de lyckats bota sin cancer helt på egen hand. Ända sedan 80-talet har antalet missbrukare som dör fördubblats, trots konstanta investeringar i motsatsen. Detta samtidigt som det vanliga bruket bara har ökat. Det blir då uppenbart att politiken är katastrof och att vi måste tänka om. För vetenskap är mer intressant än personlig moral. Och vi har redan fungerande underlag att lära oss av. En mjukare lagstiftning har funkat i Holland, Schweiz och Portugal. Man har kunnat hjälpa fler människor till vård samtidigt som polisen kunnat koncentrera sig på den organiserade brottsligheten som i Sverige yttrar sig genom alla dödsskjutningar. Allt detta har bidragit till lägre kostnader för staten, färre skadade människor och ett bättre fungerande samhälle. Portugal med sin avkriminaliseringsmodell har numera näst lägst narkotikadödlighet i hela Europa, medan raka motsatsen Sverige ligger i toppen. Detta är för att Portugal inkluderar drogbrukare i samhället. Den som missbrukar får hjälp och nekas inte anställning, så då kan de fortsätta betala skatt och vara produktiva pundare. Istället för att göra inbrott i din sommarstuga och stjäla all koppar. All ljuvlig dyrbar koppar. Jag rekommenderar verkligen den här artikeln då den målar upp en levande bild av hur deras politik fungerar. Jag kommer länka mina källor i kommentarsfältet. Andra påtagliga samhällseffekter är att kostnaden för missbruk har gått ner 18% sedan reformen gick igenom. Något som svenskar borde uppmärksamma mer med tanke på vår miljardkostnad för ineffektiv missbrukspolitik. Polisen får även mer tid och resurser att utreda allvarliga brott istället för att proppa igen domstolar med enkla
enkla innehavsmål. Även detta är väldigt relevant för Sverige, där vår polis prioriterar enkla brott för att snygga till statistiken. Så man jagar alltså cannabisrökare istället för att utreda mord och våldtäkter. Detta samtidigt som Sverige gått och gjort sig känt internationellt för sina våldtäkter, skottlossningar och granatattacker. Inte ens 1 av 10 våldtäktsanmälningar leder till åtal i feministparadiset Sverige, för ofta bryr de sig inte ens om att förhöra den utpekade. Anmälningarna ökar, men andelen uppklarade våldsbrott sjunker. Det här är priset för finhetskomplexet som svenskarna vill upprätthålla. Det här är så sjukt att åklagare slutar i protest mot de här prioriteringarna som förs. Sjukt mycket resurser går åt ringa narkotikabrott som istället hade kunnat läggas på att jaga riktiga kriminella, medan alla funktionella drogbrukare kan fortsätta betala skatt, för de har inget problem. Bara genom att avkriminalisera cannabis hade man kunnat frigöra tillräckligt med resurser för att anställa 4 000 nya poliser, samtidigt som man ger alla poliser löneförhöjning. Detta hade hjälpt betydligt i poliskrisen som har varat över 5 år nu, och det hade även hjälpt förtroendet för demokratin. Problemet, så som jag ser det, är att Sverige länge har lidit av både poliskris, sjukvårdskris och välfärdskris. Jag vill inte kalla det här för en systemkollaps, men systemet funkar inte. Vi har en absurt låg procent rättvisa för våra våldtäktsoffer. Folk är mer troliga att dö av sjukvårdsköerna än cancern de drabbats av. Och att staten lägger 50 miljoner skattekronor på anti-cannabis-reklam är inte på något sätt moraliskt försvarbart när Försäkringskassan nekar folk andningshjälp för att politiker sagt åt dem att vi måste spara på resurserna. Jämför allt det här med ett land som har avkriminaliserat och därtill ser att sjukhusen blir mindre belastade när antalet HIV, hepatit och tuberkulosfall sjunker dramatiskt. Detta är bara några få exempel och ganska relevant för ett feministparadis där gravida kvinnor behandlas som skit. Om svenska sjukvården verkligen var toppklass hade folk inte behövt föda barn i sina bilar. Sveriges skatteslöseri på ett omöjligt renlighetsideal har enbart lett till en massa onödiga dödsfall och en utskällning från FN för att man bryter mot mänskliga rättigheter. Jag tycker inte det är definitionen av en bra investering. Den här tjejen dog bara för att Sverige ser sjuka människor som brottslingar. Istället för att köra henne till sjukhus slängdes hon in i en fyllecell där hon avled. Liknande historier går att finna bland många missbrukare. Till exempel när någon överdoserar vågar man inte ringa 112 då det bara innebär problem, straff och vidare förstörda liv för de inblandade. Och är det verkligen rimligt att polisen ska få klä av minderåriga tjejer och titta inuti deras vaginor ifall de får för sig att de kanske har gömt knark där? Varför räknas inte det här som ett sexuellt övergrepp? För det hade det gjort i vilken annan situation som helst. Och när man upptäcker att det finns ett läkemedel som kan förhindra överdoser och rädda liv, så är svenska etablissemangets första reaktion att försöka förbjuda det. Hur ska man tolka det här på något annat sätt än att våra politiker vill döda folk? Svart på vitt. De är helt nöjda med att folk dör i onödan. Det säger ganska mycket om våra politiker, eller hur? Trots allt har de alltid utmärkts av sitt folkförakt. Anledningen till att Folkhälsomyndigheten vill utreda drogpolitiken är för att den inte har förändrats sedan 80-talet. En tidsperiod då svensk media på fullt allvar ville övertala dig att hårdrock och tv-spel skapar mördare. Läcker Lawless skriker I fuck like a beast. Som betyder? Knulla som en bäst. Som ett vilddjur. Ja, som ett vilddjur. Ja, det är inte som att det här var en tidsperiod som präglades av moralpanik. Nej då. Och det enda det här har lett till är att både överdoser och vanligt bruk har ökat de senaste åren. Väldigt motsägelsefullt då dessa effekter är precis vad politikerna hävdar sig vilja motverka. Därav är slutsatsen att de har objektivt fel och vår politik inte fungerar. Men Socialdemokraterna vägrar lyssna utan någon forskning eller motargument att
backa upp det med, så den enda rimliga slutsatsen är att de fortfarande är besatta av att vilja rensa ut folkstammen på vad de uppfattar som mindervärdiga raselement. Under hela 8 socialdemokratiska regeringar så steriliserades över 60 000 personer för att skydda den svenska folkstammen från moraliskt förfall. Motivationen till politiken kan vi hitta i det här citatet från en före detta justitieminister. Det här sammanfattar verkligen sossementaliteten. Att befria folkstammen från fortplantning av arvsanlag som leder till att det i framtida generationer kan förekomma individer som icke är önskvärda medlemmar av ett sunt och friskt folk. Slutcitat. Till dessa kategorier räknar man alltså homosexuella, romer, utvecklingsstörda, personer med lösaktigt sexliv, epileptiker och vad sossar generellt uppfattar som undermåliga individer. Kort och gott, alla som inte är skittråkiga jantelagsnykterister. Det kan ju påpekas att Stefan Löfven gick med i partiet när de fortfarande var besatta av raspolitik. Denna besatthet av att ha ett rent folkslag är dessutom inte unikt för Sverige. Det enar socialdemokratisk ideologi och historia över alla nordiska länder. Förutom i Finland, där var det den specifikt svenska minoriteten som förespråkade rashygien. I ren jantelagsanda är man besatt av att staten ska få utöva abnormal kontroll över ditt liv och att alla ska vara precis likadana. Den som är annorlunda uppmanas försvinna på ett sätt eller annat. Så att där har ni er historia. Och en av skälen till att Sverige är pinsamt efterblivet även idag. Till och med USAs bibelbälte är mer öppensinnat än vad svenskarna är. Platser som Alabama, Kentucky och Louisiana har nu legaliserat cannabis för medicinskt bruk, medan Sverige på något sätt lyckades gå ännu mer bakåt och gjorde CBD olagligt. Vi snackar alltså om industrihampa som inte kan göra dig berusad. Och allt detta samtidigt som man fastslagit att legalisering av medicinsk cannabis får inte fler ungdomar att testa. Men det verkar alltså som att en homofobisk, kommunisthatande amerikansk cowboy är mer progressiv än de flesta svenskar. Men vi ska inte prata om legalisering här, vi ska inte prata om cannabis. Vi ska prata om avkriminalisering av alla droger som Folkhälsomyndigheten förespråkar. Det är en stor skillnad på de här begreppen som tyvärr många inte råkar känna till, så låt mig reda ut hur det funkar. Man kan sammanfatta skillnaden med marknadsföring. Om något är legaliserat så får man göra reklam för det och det kan säljas i butik. Medan som något är avkriminaliserat så handlar det istället om eget bruk och att inte straffa dem som håller på med det i det privata. Det är då tillåtet att äga en mindre mängd och att vara påverkad så länge man inte kör bil eller gör det på jobbet. Det är heller inte tillåtet att sälja det eller sponsra det. Men Morgan Johansson lovar att han aldrig kommer att avkriminalisera för att det skulle bli en gåva till de kriminella gängen. Okej, så det är raka motsatsen till hur avkriminalisering fungerar, så här har vi ännu en pinsamt outbildad svensk politiker. Återigen, inte tillåtet att sälja det. Så det hade alltså varit lättare att sätta dit gängen. 90% av de som grips av polis är brukare. Bara 10% är langare. När polisen inte lägger alla sina resurser på att jaga vanliga människor så blir det mycket lättare att sätta dit yrkeskriminella. Poängen med avkriminalisering är att skapa ett mellanting där man inte uppmuntrar till bruk. De som brukar ansvarsfullt får leva sina liv och fortsätta betala skatt, medan de som missbrukar behandlas som sjuka människor i behov av hjälp, istället för kriminella som nekas hjälp och många gånger tvingas till kriminalitet. Det är så Sverige funkar idag. Men Socialdemokraternas politiker vet bara hur man babblar meningslösa klyschor. Här kan vi läsa socialministerns resonemang som bara går ut på symbolpolitik. Citat: det handlar om vilka signaler man vill skicka. Jag vill inte säga till en hel generation unga människor att det är okej att handla och stoppa det i fickan och använda narkotika för eget bruk. Där finns det ingen anledning att uträtta den frågan. Fast avkriminalisering i Portugal ledde just till mindre bruk bland tonåringar, ditt vetenskapsfientliga burkmongo. Hur svårt är det för svenska politiker att googla,
Folk dör bokstavligt talat för att vuxna människor inte kan googla. När avkriminalisering och normalisering tar bort tabut så är det inte särskilt häftigt att använda droger längre. Uppenbarligen gör det inte att fler unga människor testar. Däremot ser vi precis det här hända med nuvarande sossepolitik i Sverige, där skolelever i Danderyd pratar om hur lätt det är att fixa, och det är överallt. Svenskens finhetskomplex skördar liv, helt enkelt. Ditt liv sabbas mer av att finnas i ett brottsregister än att knarka några gånger. Svenskar har dessutom en barnsligt okunnig syn på hur missbruk fungerar. Mentalt så sitter ni fast i 40-talet. Det är inget skämt förresten. Det är vad man kan läsa på hemsidan för en av världens mest prestigefyllda universitet. De flesta människor som tar droger blir inte beroende. För det är inte själva drogen som skapar beroendet. Om det bara räcker med att må bra så hade det räckt med en enda utlösning innan du blir beroende av sex. Men det är inte riktigt så det funkar, eller hur? All samlad forskning framställer följande riskfaktorer: social miljö, känslomässiga faktorer och biologiska faktorer. Ungefär 40-60% av missbruk kan härledas till genetik. Resten handlar om psykisk ohälsa och omgivning. Trauma av olika slag, socialt utanförskap och känslomässiga problem. Allt fler forskare och FN beskriver svensk politik som trakasseri av sjuka människor, då de flesta som testar droger inte fortsätter och de som utvecklar missbruk har oftast tidigare missbrukat alkohol. Det är alltså mer individcentrerat än vad folk inser. I Danmark förstår de att missbruk och ångestproblematik hänger ihop. De som missbrukar gör det ofta på grund av personliga kriser i det privata. Att man inte kan hantera känslor på rätt sätt. Att man har problem som man inte får hjälp med. Det handlar om att människor bedövar sig själva. Hur rimligt är det att behandla en sån person som kriminell? Ingen kommer börja missbruka för att de behandlas som en människa med rätt till sin egen kropp. Det enda som händer med avkriminalisering är att missbrukare får bättre behandling och värdiga liv. Nyckeln till en fungerande narkotikapolitik som faktiskt skyddar människor och räddar liv är att förstå följande. Det är skillnad på bruk och missbruk. Bruk leder inte till missbruk. Obearbetade trauman och psykisk ohälsa leder till missbruk. Det är därför det är så omänskligt vidrigt att tänka som svenskarna gör och straffa sjuka människor i behov av hjälp, istället för att ge dem vård som fungerar. Det är även därför så många svenssons snortar koks på fester eller röker brass på helgerna och sen fortsätter de vara nyktra svenssons resten av veckan. Fortsätter jobba, fortsätter plugga, fortsätter leva konstruktiva liv med vänner och livspartner, för det är så det fungerar. Och ändå har den svenska samhällsdebatten definierats av gnälliga socionomer som bara jag har träffat så många missbrukare, jag har sett hur sånt där förstör liv. Det är klart du bara har träffat missbrukare. Folk som knarkar ansvarsfullt har ju en anledning att besöka dig. Deras liv påverkas inte negativt av att de festar. De flesta brukare är inte missbrukare och de flesta brukare har vanliga liv. Vad är då poängen med att ta ifrån någons körkort, ta ifrån någons jobb, tvinga dem att pissa i en burk varje månad och sätta en prick i registret som förhindrar varje framtida jobb du söker? Bara för att de festade. Om du inte hade ett problematiskt bruk tidigare så kommer staten verkligen hjälpa dig att få det. Svenskar använder droger som alkohol hela tiden. Men man blir inte ett samhällsproblem förrän man börjar missbruka. Då kan man få hjälp. Då finns det stödlingar och möjligheter att rätta ut sitt liv. Men tänk om folk kastades i fängelse när de dricker för mycket öl. Tänk om de blev av med jobb och körkort bara för att och fick en ful stämpel som garanterar att du inte får någon framtida anställning. Ja, det är då man ser självmordsstatistik, dödsfallsstatistik och kriminalitet. För är man inte en del av samhället så är man inte en del av samhället. Det här är en fråga som berör alla skattebetalare. Dina pengar ger ingen avkastning och den stränga politiken tvingar många till det kriminella livet. Om lagen inte visar någon respekt mot medborgaren, då kan man inte förvänta sig att medborgaren ska respektera lagen.
Även om du inte knarkar själv kan du fortfarande utsättas för kriminalitet. Det märks tydligast i förorterna. Och det finns sätt att hindra de där skottlossningarna, du vet. Nolltoleranspolitiken förhindrar att riktiga brott blir lösta. Den här politiken kostar många skattemiljarder per år som hade kunnat läggas på att göra sjukvård och skolor bättre. Och politiken skapar kriminalitet som inte behöver finnas, vilket förr eller senare påverkar dig direkt. Så jo, den nuvarande narkotikapolitiken påverkar folk mycket mer än vad de tror. Vare sig de vill knarka själva eller inte. Mitt största problem med det svenska hyckleriet är att man ger folk de sämsta tänkbara skitdrogerna och kallar det för medicin, samtidigt som man visar nolltolerans till och med mot lättare droger som cannabis. Benzo är ett gift som förstör liv och abstinensen kan döda den som försöker sluta med det. Ändå skriver man ut det till barn såväl som vuxna och det har bara ökat med åren. De värsta drogerna i samhället får ni ofta av era läkare och deras rådgivningar strider ibland mot internationella rekommendationer, men svensken nickar glatt och inbillar sig att det här systemet fungerar. Oxy skrivs ut hela tiden av läkare trots att det visat sig vara en inkörsport till heroin, något som cannabis inte är. Men när svenskar stöter på en äkta inkörsport inbillar de sig att det räknas som medicin. Sånt här visar att folkhälsan har noll prioritet i det här samhället. Det finns så kallade läkemedel som orsakar fler dödsfall än alla illegala droger kombinerade. Om vi ens ska prata om att göra droger olagliga för att de skadar folk, varför pratar vi inte om rätt droger? Vi lever i ett katastrofalt ineffektivt system som inte ens borde finnas, men det finns. För att svenskar är dumnationalistiska och dumkonservativa. Det vill säga, ni vill skryta för hela världen om hur progressiva ni är och vilket föregångsland ni är. Samtidigt som ni är så rädda för förändring att ni inte ens kan ta åt er av vetenskap. Uppenbart så förtjänar ni att hånas hänsynslöst tills den här skitmentaliteten försvinner och vi kan börja ta hand om samhällets mest utsatta. Så gör din del för välfärden, dela gärna den här videon och be aldrig om ursäkt till öldrickande hycklare för att du bryr dig om vetenskap.